Det är bara att slå över till manuell kontroll och försöka ta oss. Nu kommer det att gå riktigt fort. Håll i som en oljad blixt. Jaha, då var vi tillbaka i centrala solsystemet där vi började. Nej, Carlson. Men nej, bort. Okej, då är vi framme vid macken igen. Bra med lite påfyllning i tankarna. Ska vi ta hälsa på Garson när vi här om en vecka fick jag höra talas om ett riktigt blött ställe som kallas havsplaneten. Det är nog inte så gästvänligt av sig, men där ska det tydligen finnas någon slags sällsynt grej som ni faktiskt borde vara intresserade av. Det är ju bara att ta tjuren vid håret, eller hornen menar jag. Hörru, kaptenen, vi står stilla nu. Tyst med dig. Ja. Okej. Aquador, det måste ju vara havsplaneten. Asteroider på ingående. Du måste nu, det är bråttom. Där borta kommer de förbenade stenarna. Jag går och spänner fast mig. Lycka till. Det är lugnt och fint. Oh no. Jag har inte krockat med dem. Kör fortare. Nope. Kör inte fortare än du klarar av. Men kör spänn. Snälla, kör inte så nära. Lystring, halloj kaptenen. Vi är nu framme vid ett svart hål. Aquador. Nu kommer det gå riktigt fort. Håll i, juhu, vad snabbt det gick. Ja, enligt solsystemsnavigatorn ska vi nu befinna oss i det blå solsystemet. Blått. Det är min favoritfärg. I know it is. Alleman till kontrollpanelen. Planeten Tsini närmar sig. Ja, det var ju här vi hittade frökapslarna. Men kanske det finns något annat skojigt här också. Vi har stannat. Tyst, P.O. Nu ska vi få se vem som får gå på Zinis yta den här gången. Jaha, då var det dags att välja vem som ska utforska den här planeten. Na, jag ska ut på äventyr. Nämen, va? Alla system klara för nedstrålning. Vänta, va? Bara träsk och vatten så långt ögat kan se. Nej, vad ska vi hitta här? Filona. Hoppa mera. Hoppa mera. Come on. I'm trying. Spring fortare! Bra jobbat! Bra tänkt! Double shit! Double shit! Usch! Men, nej. Men, nej. Aj. Oj, sam. Jobbat. Så. Bams. Nej. Scheisse. Oj då. Men. Watch out. Alltså. Yeah.
Men, vad? Vad händer? Va? Vad händer nu? Okej. Okay. Bugg. Nej, varför gjorde jag så? Okej, vi avbryter utforskningen. Det där gick ju inte alls upp. Alla system klara för nedstrålning. Kapten, alla system klara för... Tur att vi har vattentäta rymddräkter. Annars skulle det bli vått värre. Hoppas att vi hittar något den här gången. Come on. Quadruple shit. Kämpa vidare. Alltså. Watch out! Rätt för dig att säga. Hoppa mera! Ta alla prylar du ser. Double shit! Hoppa inte för kort. Okej. Okay. Tänk efter. Run! Shoot. Easy peasy. Duktigt! I know, right? Bra jobbat! Oops. En bro. Vilket flit! Heh. I do my best. Aj. Det går inte bra, hörni. Varför? Det där gick ju inte alls så bra. Men det är bara att försöka igen. Antingen här eller på en annan planet. Sad face. Happy face. Alla system klara. Tur att vi har vattentäta rymddräkter. Annars skulle det bli vått värre. Quadruple shit. Hoppas att vi hittar något den här gången. Tänk efter. Använd hjärnan. Tänk som en taxichaufför. Menar du utan hjärna? Well done. Ah, no. Great. Aj, det går inte bra, hörni. Det där gick ju inte alls så bra. Men det är bara att försöka igen. Antingen här eller på en annan planet. Alla system. Varför? Jaha, varför? Då var det dags att välja vem som ska utforska den här planeten. Välj den du vill